I den här filmen ska vi montera en Triomont-fixtur från Gustavsberg. För detta montage har vi använt... Nu packar vi upp Triomonten och delarna. Ursågningsmall, mellanlägg, instruktion, avloppsanslutningar, 90 mm avloppsböj, 90x110 excenterförminskning, M12 gängstång, nedre väggfäste, inmurningskåpa samt skyddsrör. Nu ska vi höjdjustera triomontfixturen. Vi börjar med att lossa bultarna på baksidan. Justerar benet så att det blir en meter mellan ben och en meters markeringen. Detta ger en sitthöjd på cirka 410 mm för de flesta WC-skålarna. Detta gäller då fixturen placeras på färdigt golv. Se instruktionen för vald WC-skål. Dra fast bultarna. Gör samma moment på det andra benet också. Nu ska vi montera avloppsröret. Vi börjar med att måtta. I detta fallet får vi ett mått på 21 cm till centrum avloppsböj. Vi behöver kapa 5 cm. Nu ska vi montera avloppsböjen i fixturen. Vi har lagt ner fixturen för att lättare kunna montera. 90x110 excentern är monterad i avloppsmuffen. Nu ska vi montera fixturen på avloppet. Nu monterar vi det nedre väggfästet. Vi drar åt låsmuttrarna när vi har justerat fästena. Detta moment kan behöva göras om när fixturen är fastsatt i väggen. Nu gör vi hål i väggen. I detta fall så börjar vi med en kakelborr för att sedan använda en betongborr. Glöm inte skyddsutrustning. Hålet tätar vi med silikon. Vi sätter i en plastplugg för betong och fyller även den med silikon. Nu har vi förmonterat skruv och bricka. Nu skruvar vi fast fixturen mot väggen. Nu kontrollerar vi att fixturen är våg och lodrätt. Nu ska vi montera vattenröret, i detta fall ett PEX-rör med skyddsrör. Rör i rörsystem. Vi börjar med att spraya lite silikonspray i gummigenomföringen. Nu ska vi montera en koppling mellan avstängningsventilen och PEX-röret. Vi börjar med att montera lin på gängan. Det går bra med gängtejp också. Vi monterar kopplingen på avstängningsventilen. Nu kopplar vi ihop PEX-röret och ventilen.
Vi monterar M12-gängstängerna. Vi väljer CC 180 mm. Kan även monteras med CC 230 mm. Se på WC-skålen. Längden på gängstången beror på väggens tjocklek och måttet som behövs för att montera WC-skålen. Se instruktionen för WC-skålen eller mät WC-skålen. Nu monterar vi skyddskåporna för avloppsröret och spolröret. Sätt på vattnet för att kontrollera tätheten. Stäng av vattnet och montera inmurningskåpan. Nu är det klart för väggmontage.